Olle, ni på Arbetsförmedlingens digitala innovationscenter har ju använt er av hackathon-modellen ett tag. Om du bara kort sammanfattar, vad kan man använda den till? Ja, vi använder den ju för att, så att säga, samla idéer och, runt arbetsmarknadsfrågor. Att få flera aktörer att agera. Vi alla är ju, så att säga, involverade i arbetsmarknaden hela livet. Men vi överlämnar ofta till några få att, så att säga, utveckla system och tankar och hur ska vi bli bättre på arbetsmarknaden. Så därför använder vi Hackathon, så att säga, för att samla och kreera idéer. Och Arbetsförmedlingen är en stark aktör, men lite er idé, om jag förstår det, du får in andra på den. Hur tänker ni där? Ja, vi ser ju att Arbetsförmedlingen är ju bara en aktör. Jag menar, vi jobbar ju med de som egentligen som står utanför arbetsmarknaden. Men de som är på arbetsmarknaden har ju väldigt mycket kunskap som vi vill få in i det här. Entreprenörer, arbetsgivare, andra arbetssökande, ombytessökande, myndigheter. Liksom hela bredden, spektrat det här. Och kanske framförallt också utbildningsväsendet, för där har vi ju en förflyttning. Att gå ifrån att vi liksom först utbildar vi oss och sen arbetar vi till att vi pratar mera livslångt lärande. Mm. Så hela den aspekten, att liksom utbildningsdelarna också... Så arbetsförmedling blir en kunskapsförmedling? Det är ju liksom det man vill gå åt det hållet. Ja. Nike, du är en av de som är ansvariga för ett kommande jobbtech i Uppsala. Vad tar du med dig? Vad är liksom era prio nu för att det ska bli lyckat? Alltså, vi har ju fått mycket inspiration från tidigare år. Det var ju det vi började med, liksom, att se hur har ni jobbat. Vi valde ju dock att gå ner lite färre case och försöka hålla det här väldigt specifikt. Ja. Också sätta ett tema som håller ihop det. För att när vi har pratat med deltagare från tidigare år så jobbade ju många på Arbetsförmedlingen just för att det var så specifikt. Ni hade många på plats och det kändes som att man fick en förståelse vad man skulle göra. Så vi... Ja, hålla ihop det med tema och sen också väldigt konkreta liksom exempel att jobba med. Och det här med att allting redan finns och ingenting är nytt och sådär. Vad är ditt perspektiv på det? Alltså, jag skulle säga att konceptet finns ju i Open Hack, men det har ju varit i Lund innan. Så det är såklart det blir ett annat upplägg när det är en annan stad. Mm. En annan projektgrupp med egna idéer och mål och framförallt andra deltagare. Mm. Sen tänker jag också, vi ligger ju mitt i landet. Även om det kom folk från liksom hela, även från Köpenhamn tror jag kom, till Lund, så kommer vi kanske få en annan spridning också eftersom vi ligger så nära Stockholm. Så det är väl lite vår förväntning också, att få in inte bara Uppsala men även Stockholm, och eftersom vi vill att Open Hack ska spridas. Så få in folk som kanske från Göteborg som vill hålla det i höst. Olle, era förhoppningar då på Jobbtech i Uppsala? Ja, men det är väl just det här att sprida det här konceptet, och framförallt att man liksom får in nytt blod i de här jobbhackathon-sammanhangen helt enkelt. Då. Och det finns ju en dubbel vinst i det här också. Det ena är att, som vi har pratat om väldigt mycket, om att få in nya idéer och sådana saker. Men du nämnde ju liksom att idéer har ju funnits i många tider då, som sagt. Då. Jag tycker det finns en del som man kanske också glömmer bort. Det är att vi alla är ju aktörer själva på arbetsmarknaden, så att vi blir själva liksom positivt påverkade. Vi får faktiskt nya insikter när vi deltar i sådana här saker. Och det tror jag är minst lika värdefullt. Bra, tack och lycka till. Ja, tack så jättemycket.